even the smallest person can change the course of the future. Tolkiens Sagan om ringen-serie kom ut 1954 och har lästs av 100 miljoner människor. Böckerna var starten för en helt ny genre, fantasy. Och runt om i världen så finns det miljoner mer eller mindre fanatiska Tolkien-älskare. Och till den senare kategorin så får man nog räkna det svenska Tolkien-sällskapet. Här inväntar man nyfiket de nya filmerna. Jag är lite skeptisk. Det är roligt att man gör det här försöket, men var och en av oss i sällskapet har ju en inre bild av hur figurerna ser ut och hur de framträder. Så man kommer att bli besviken, misstänka hur välgjort det än är och tycka att så där ska det inte vara heller. Jag tror definitivt på filmen för att Peter Jackson som gör den här är ju själv ett stort Tolkien-fan. Och han vet att han har ett väldigt stor press på sig. Det är väldigt många som har förväntningar på filmen. Så jag tror att han inte kommer att göra folk besvikna.